Min första större flytt var i 20-årsåldern. Från metropolen Karlshamn flyttade jag först till Västerås där jag började plugga till civilingenjör. Och sen flyttade jag till Stockholm där jag avslutade studierna. Familj och vänner har alltid varit viktigt för mig. Och det är extra viktigt när man flyttar. Eftersom det utgör själva basen i livet. För ett år sedan var det en kompis som sa till mig att nu är det dags för dig att flytta, Johan. Din viktigaste flytt. Och jag blev först väldigt undrande. Jag hade ju äntligen hittat det där perfekta huset. Och det var inte ens formulerat som en fråga utan mer som en uppmaning. Med facit i hand så är det den absolut bästa flytten jag har gjort. Och om jag fick ångra något så skulle jag ju gjort det tidigare. Och till skillnad emot tidigare flyttar behövde jag inte göra någonting själv. Jag fick otroligt bra service. Stort tack kära Nordnet.